Sveriges och Novgorods kamp om Karelen under 1200-talet ledde till att Torkel Knutsson grundade Viborg slott i samband med det tredje korståget 1293. Därmed var det inte slut på oroligheterna och Novgorod försökte inta fästningen och den redan då viktiga handelsplatsen redan följande år. Novgorod misslyckades den gången, men försöken att erövra Viborg skulle fortsätta i århundraden. Det fanns ju alltså ett karelskt fäste där redan innan svenskarna kom dit 1293. Efter svenskarnas nederlag vid Poltava belägrade Peter den stores trupper Viborg under 3 månader 1710. Den svenska stormaktstiden var slut. Trots att stadens borgare deltog i striderna blev Viborg nu ett ryskt guvernement. Det här innebar inte att Viborgs tid som krigsskådeplats var förbi. Silloin painan ettei huolet ystävät, kun kantoi puolet surras saivat hevoset, laulut kun soi. Pyören tornin hämärässä pöydässä niin ilpeässä ilo oli irrallaan, niin kun vain voi. Kaikki viihtyi Viiporissa, karjalaisten kaupungissa, siellä vannat vaihtuivat iluusin säveliin. Tanssia sai siellä aina, arkena ja sunnuntaina. Kieli vieras taikka tuttu, laulu oli helppo juttu. Jos vain joku kielsi ei, toinen sano heti kom hem till mig. Sellainen ol Viipuri, karjalaisten kaupunki. Tiesä nuutipoja passas, että syvämies ja vassas viipurlaisen rakkaus assuuki vain. Torkelista sai mie muiston alla, koivu kauniin puiston rinkeli kossiut mie kerrankin sain. Muistasi myös jotain muuta, taisihan mie saada suuta monrepos mie kuuta, kuninkaahen kassottiin. La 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 la. Ylipäällikkö käsi kannaksen joukkoja vetäytyä Viipurin Kuparsaaren. I juni 1944 var den röda armén på väg till Helsingfors. Hela Finland skulle erövras. Ryssarna bröt sig igenom de befästa finska försvarslinjerna på Karelska näset. Viborg förlorades på en enda dag, den 20 juni. Finska armén drog sig tillbaka till i stort sett obefästa ställningar väster om Viborg. Viborg var förlorat, men om Röda armén hade brutit sig igenom här hade Finland troligtvis fått uppleva 60 år av hårdhänt diktatur med sovchoser och femårsplaner. Nu kan man väl säga att Finlands öde avgjordes här 1944. Det är en av de viktigaste ställena för alla finnar och först och främst för finlandssvenskar och
och åt de som är födda här i Viborg. 22 juni 1944 stoppade Finlands armé marschall Gavorovs rote, ryska armén, röda armén. De hade ju tagit Viborg den 20, men gudskelov de började supa och alltså häftigt som ryssarna kan göra. Och de pojkarna som har sett den, alltså de veteranerna, sa att de dansade där på Sorvali, kasernet på taket, utan kläder, med flaskorna och sådär. Och 2 dagar, alltså 22 började de anfalla hit. Och det var de viktigaste dagarna att den där finlandssvenska JR-61 hinna komma hit. Det var nästan obemannat den där andra sidan då. Sabra ryssar, de då kommer hit och tar vårt hem. Till exempel Molotov var en herre som vi hatade då. Att Molotov, han är det värsta. Vi sjöng såna sånger som var inte så höfliga mot ryssar. Det förr mångkulturella och kosmopolitiska Viborg förvandlades under Sovjettiden till en eländig avkrok där befolkningen varnades för finska fascister. Den fyrspråkiga staden blev enspråkig. Niin, Leijona-patsas eli meidän itsenäisyyden symboli, joka pystyttiin vuonna 1927, Gunnar Finneen veistämä patsas. Venäläiset pudotti sen patsaan alas ja vuonna 1986 löytyi Leijona-patsas Monrepon alueelta. I Viborgs omgivning fanns tiotals stora herrgårdar som till en del hade grundats redan under den svenska stormaktstiden. Senare var det till stor del de förmögna affärsmännen i Viborg som köpte och byggde herrgårdarna. Suurin osa näistä kartanoista tuhoutui nimenomaan tämän 2 sodan kautta ja vaikka rintamalinjat sinänsä ei olisi ollut kartanotan alueen, niin 41 venäläiset peräytyessään niin polttivat aivan systemaattisesti kyseessä kartanon rakennukset. Tai sitten tuhottiin sodan jälkeen. Kiiskilä, väster om Viborg, är en av de få gårdarna som fortfarande står upprätt. Koko puistoympärö oli valtava iso. Det är ganska dramatiskt liksom. Förstöra någonting så här fint. Tietääkseni vuonna 1948 tehtiin sellainen päätös, että Viipurista pitää poistaa kaikki Suomea koskevat symbolit. Kaduilla on oudot nimet, uudet nimet ja Puna-laivaston katu ja Puna-armeijan katu ja Pioneerikatu, jotka jollakin siihen miljöösen sovi ollenkaan. Mitä viranomaiset kertoi silloin sotien jälkeen kansalaisille Viipurista? Kertoivat lyhyesti vaan, että sota puhkesi Suomen syystä ja Suomi oli Hitlerin Saksan liittolainen. Ihmisellä oli vain tämmöinen käsitys. Eli kun ihmiset tulivat asumaan tänne, he vähän ehkä tunsivat, että se on vähän kuin koostoa länsimaille. Ja ihmiset saivat neuvostokouluissa tämän väärä koulutusta. He saivat väärää tietoa. Alltså dagens urbefolkning, det är som fallskärmssoldater, att efter kriget så hämtades det dit och sa att bo. Det är 3 generationer som redan är födda i Viborg, som för övrigt är oskyldiga till allt detta eländigt.